I dessa bokstavligen mörka tider är vi på Sledtrax här för att lysa upp din tillvaro. Det är äntligen dags för någonting ni alla har väntat på riktigt länge. Sätt dig i soffan, ta fram något gott att dricka och höj volymen. Vi bjuder på en show ni sent kommer att glömma. Sledtrax stora lösnummertest 2025 är här. Nu kör vi! Vad fan hände? Hände en grej. Nej, stopp! Vad håller ni på med? Det var ju inte det här vi skulle göra. Kära tittare, förlåt för de här soporna här borta. Varmt välkommen till Sledtrax stora lösnummertest 2025. Nu kör vi! Innan vi drar igång det stora lösnummertestet så är det några samarbetspartners vi vill ge ett extra stort tack till. Marsfjäll Mountain Lodge där vi har bott hela helgen, riktigt bra boende och grymt bra mat. Och sen ESO Maskin som har lånat ut BRP-maskinerna till oss. Alltså Lynxen och Skidon. Stort tack för det. Och Polaris Skandinavien som har lånat ut den här Polarisen till oss. Och i år är det 146 vi har kört och det är 850-klassen. Och det här är kategorin vi har bedömt dem utifrån. Första kategorin vi har utgått ifrån det är lösnöregenskaper. Evelina, vad känner du där? Ja, men jag tycker att maskinen jag sitter på är bäst inom lösnöregenskaper. Den kan poppa upp i snön, den klättrar bra och tar sig fram även fast det är en kort maskin. Ja, absolut. Jag kan väl tycka det också, men nästan till den grad att jag vet inte, jag kan tycka att liksom Arctic Caten, att den med den mattan så poppar den upp i snön på ett annat sätt. Speciellt när det är snön som är nu. Det är lite hårdare under, det är mjukt ovanpå. Då tycker jag den där känns rappare ur snön på ett vis. Även om Polarisen kliver upp på snön väldigt bra. Ja, men sen tycker jag att den här rappheten och att den kliver upp, det är inte helheten för lösnökörning. Jag tycker också att det ska vara lätt att köra lösnö. Det ska vara enkelt så du orkar köra länge. Och där tycker jag att Polaris har edgen fortfarande. Och den skoten jag sitter på tycker jag är minst lätt att köra med sig så. Den kräver mera input för att man ska få den att göra det man vill. Jag tycker ju freeriden känns jäkligt lättkörd. Alltså Polarisen, den känner vi igen sedan tidigare. Men jag tycker att freeriden har tagit steg för varje år. Jag tycker att den där, jag blir nästan minst trött att sitta på den där en hel dag. Men som du säger, kanske mest utmanande att köra den där. Och det tycker jag är lite överraskande också, med att man kan ju tycka att BRP, samma familj och så pass olika maskiner. Det är ju lite fascinerande. Och just på lösnön, så den här upplever jag att man får som låta den tugga lite mer
för att ta tid att göra inputen, då blir det lättare att köra. Jag tycker, Freeriden kan bara köra fram. jag tycker även Lynxen är lite tyngre att få upp liksom på kant och så. Jag vet inte om det är skidorna som gör det, om man jämför med skidon. Skidon är mycket lättare tycker jag att få upp på skrå till Jag exempel. tycker att styrningen på Polaris och Arctic gör att den blir väldigt lättkörd. Liksom, och få upp den på skrå och göra, liksom, köra runt ett träd och byta riktning. Men ska vi snacka få upp lätt på skrå med det, då är ju den här outstanding. Ja, det är ju ingen absolut. av de andra tre som är lika lätt att få upp på edge som den Men här sen är. tycker jag när du väl har fått upp den där på skrå så är det inte lika fin balansakt du har där som du har på exempelvis vad jag tycker Polarisen. Där har du en väldigt tydlig spann där du kan fara och köra på skrå och det är väldigt lätt att bara byta riktning. För Här det får håller man inte jag ha ett riktigt mer med finess. Henrik. För att den är, jag håller med om att den är väldigt riktningssäker när man har den på skrå. Men jag kan tycka att Polarisen är lite top-heavy. Så att om man ger den för mycket input då vill den ramla över. Medan jag upplever att Arctic Caten är den som har bredast balanspunkt. Om du åker på myr bara och ligger på en skida så tycker jag att den är mest förlåtande. Att man inte behöver jobba lika mycket med gasbroms. Alltså ni hör ju, vi kan sitta och hålla på här i 10 minuter till och vi kommer diskutera fram och tillbaka. Men det här var i alla fall första kategorin. Ja, nu har ni fått sett vad vi tycker om de här maskinernas lössnöegenskaper. Men en del av lössnöåkningen det är ju att man är ute och busar och håller på och röjer runt i skogen. Hur upplever du Henke där att de här är? Alltså, man kan ju tro att de ska vara väldigt lik. De har ju vissa släktdrag gemensamt. Alla har exempelvis korta tunnlar. Gör ju att den hoppar ut i snön väldigt enkelt. Men för mig är det en som sticker ut extra mycket ur klassen. Och det är Arcticen. För det är någonting med hur bogen är gjord, hur mattan får grepp, eller mattans konstruktion. Den verkligen hoppar ut ur snön när du ska göra exempelvis rullevändningar eller en bowtie. Så att man får vara med på när du har kommit runt svängen och börjar få lite fart i mattan. Nyp bromsen, annars kommer du att få skoten över dig. Jag tänker den är ju enda med monorail också. Där kan ju den ha en väldig fördel just att den är så himla lätt att vända. Att liksom monorailen hjälper till. Att ingen annan maskin har ju det. Men då är frågan den, blir den för busig? Alltså blir den som förut är nu, då får du verkligen vara med på tå. Ja. För att det inte blir för mycket så att du inte Vi har ju liksom... sett det under de här testerna att den launchar ju ur snön. Som Henke säger, om man inte är med på bromsen då den sticker ju ur snön bara. Mm. Återigen vill jag lyfta freeriden. Tycker jag är brutalt stor skillnad mellan de här BRP-syskonen i busighetsfaktor. Fine att du kan ju spöa på Lynxen betydligt hårdare när du håller på att leka, liksom, när du går in i driver och så vidare. Men freeriden tycker jag känns mer lätt att köra, mer lätt att leka med. Men sen tycker jag man kan ju dela upp busigheten på lite olika sätt. Jag skulle säga att den här är överlägsen på vissa genrer. Om man ska fara och bomba hopp och köra hårda landningar, då skulle jag alla dagar i veckan ta den här. Men som jag ska göra lite mer tekniska grejer, göra en hoppover exempelvis, och man måste sätta den på ett ställe, då skulle jag inte känna mig mest trygg på den här och göra det. Det känns som att jag behöver lite mer input för att få det gjort på rätt sätt på den här jämfört med exempelvis freeriden. Ja, jag håller med. Men jag måste också säga någonting om Polarisen. Och det är väl lite det som vi är inne på lösenegenskaperna också. Det är att jag tycker Polarisen känns ganska trygg. Den är busig och lekfull. Men utan att det sker någonting oväntat. Ja, man vet liksom vars man har den. Ja, lite så. Och det är ju på gott och ont. Men den ska ju bli betydligt busigare med en lite hårdare matta. Det tror jag absolut. Jag För menar- där sticker ju verkligen Arctic Caten ut återigen. Ja, men det gör ju att du får fram den här lekfullheten på ett annat sätt. Om man kollar på blocket på vägade maskinen, hur många 146 har inte någon typ av hårdare matta på dem? Jajamän, men jag tycker som du var inne på Rickard, den är ju väldigt kontrollerbar på Larsen när det gäller att fara och köra tekniskt. Och Arcticen för mig så är det lite mer, man kan bli lite smått överraskad om man inte är med på vad som ska hända där. Man måste kanske lägga lite mer timmar på den för att göra samma avancerade manövrar. Ja, och vi har ju sett att ni har ju hoppat en del i helgen. Vi fick ju till något ganska stor kick där faktiskt. Ja, jag provade det. Och som vi sa tidigare, snön har ju varit förlåtande för vissa saker, men den har också varit ganska kompakt. Så när man landar så blir det hårda landningar.
Jag har ju lärt mig att föredra Lynxen i den här terrängen och vädret vi varit i. Men jag tycker även att Polarisen för mig så är den väldigt trevlig att hoppa med. Jag kanske är vant med mer att hantera den i luften helt enkelt. Och den har väldigt rapp broms som gör att det blir trevligt. Att det är lätt att kontrollera. Ja, nu har jag ju åkt lite Arctic Cat och jag är ju faktiskt imponerad av. Det är ju nya dämpare på den här ju. Ja. De här AC5. Ja. Och jag är positivt överraskad över dem faktiskt. Dämparna är bra, men det blir inte riktigt samma som de andra 3 deltagarna eftersom du har monorailen. Där kommer kanske monorailen till lite nackdel för den blir ju lite nervösare och kanske i framförallt luften. också, framförallt i inrunet. Där får inte samma trygghet inför hoppet som jag får med de övriga maskinerna. Och det är framförallt, tror jag, på grund av monorailen. Mm. Ja, som ni hör, det är ju väldigt kompetenta maskiner och alla är ju busiga på sitt sätt. Lösneegenskaper och busfaktor. Men det är ju faktiskt insidan som räknas. Jörgen, vad säger du om motor och drivlina på de här maskinerna? Ja, men jag kan ju börja med Arctica. Jag vet att många av er där hemma är nyfiken eftersom det här är en av de absolut hetaste maskinerna för det här året. Och det finns ju mer att hämta kan man väl kort utgå ifrån. Första året på Arctican. Jag upplever att motorn går fett. Alltså man märker att det finns mycket kraft i det, men jag tycker den känns att den går fett. Och sen variatorerna är inte riktigt hemma heller. Men om vi då tittar på 600 som släpptes till fjol och uppdateringen som är till år så är det en stor skillnad. Och kontra de övriga 3 deltagarna så har ju 851-däcken har funnits med sedan 17. 850 Polarisen, den i Patriot kom 19. Så att den här ligger ju några år efter så det finns ju mycket att hämta. Men bra grund, men jag vill ha mer från Arctican faktiskt. Mm. Men när man gäller de övriga maskiner, vi sa 850 E-tecken, det är ju en beprövad maskin och jag tycker man känner igen dem. Såklart har de förfinat dem år efter år, men de är precis som vi har lärt känna dem. Mycket bra effektregister. Enligt mig så har de det också bästa midrange, om man säger, mitten av registret. Jag tycker Polarisen, han är pigg och fin, men när du börjar komma upp på toppen där så dör han av ganska tidigt ändå. Ja, och jag gillar svaret i Polarisen, gassvaret i den. Och sen blir jag lite fascinerad igen då att man tänker att Lynxen och Skidon borde vara rätt lika, det är liksom ungefär samma maskin. Men jag upplever att Lynxens variator är lite liksom rappare än vad Freeridens är. Den växlar bra, men inte riktigt samma svar. Jag upplever ju den segare. Jaha. Ja, den här segare är. Nej, jag upplever Lynxen segare. Jaha, du ser. När jag ligger liksom och skråar och ligger och leker och ligger och pumpar så upplever jag att Lynxen är segare på gasen än vad Freeriden är. Ja, du ser. Ja, jag tycker precis Jag kan tänka mig att det har lite grann med motorn förvisso, men det har nog också att göra med hur den får ner kraften i backen. Du har ju helt olika geometri på boggisarna här. Ja. Så att hur den då rör sig och hur den upplevs påverkar ju också hur man upplever drivlinan som helhet. Och körstil kanske. Ja. Också. Absolut, körstil kan påverka. Nu har ju Polarisen och Arctican belt drive. Kan det vara till en fördel? Jag tror det. Jag kan inte säga att jag känner någon skillnad. Men rent logiskt så är det ju mindre rörlig massa som ska röra sig där mot ett kedjehus. Så det är klart att det borde göra skillnad i att kunna balansera maskinen. Sen vet jag inte hur mycket jag känner det så, men det kanske är indirekt. Vad säger ni? Jag vet inte om jag heller kan direkt säga skillnaden. Från tidigare år när jag har kört en del Polaris-maskiner när de hade kedjehus och kom med belt drive så kände man stor skillnad där. Men det är svårt att säga om det skulle gett någon större skillnad på just de här maskinerna när de inte finns med ett annat alternativ. Men just som jag säger, BRP:n har ju kvar kedjehus fortfarande av någon anledning. Så. En stor fördel är ju att man inte behöver hålla på med kedjehusolja och så vidare om man behöver modifiera någonting eller laga någonting. Ja, kortfattat är vi ju ganska överens här.
Det är väldigt potenta maskiner allihopa. Arcticen har lite mer att hämta, men de andra tycker vi är riktigt bra klipp i. Skotrarna har ju på sista år inte blivit billigare direkt. Det är förknippat med ganska mycket kostnader. Man förväntar sig att en sån här dyr maskin som alla de här är, de ska ju bara fungera. Så därför ska vi nu prata lite ägandeskap och kostnader förknippat till det. Där kan jag ju direkt ge en liten pekpinne till Polaris. De har ju sina stiftproblem och det är fortfarande inte löst. Det ska liksom bara funka. Varför funkar det på alla andra men inte på Polaris? Ja, så det är ju som vi säger, det är premiummaskiner allihopa. Och jag förväntar mig av att sånt så ska det ska starta på första dragen när den är varm. Och det ska inte kunna baktända eller så, för det har hänt någon gång när vi var ute här i helgen. Mm. Faktiskt måste vi säga att den har inte släckt något stift under den här helgen. Nej. Så att det kan vi inte ge just Nej. den här enheten en känga för. Men maskinen jag sitter på, den är ju billigast i det här sällskapet. Och ändå är det liksom, det är ju den senaste av dem. Ja. Men sen har vi också andra faktorer som jag tycker vi ska väga in. Och smidigheten i Lynx och Skido, de bara funkar. Så upplever jag det. Och sen har du dessutom fin teknik som standard. Du har 28. Kollar man på Polarisen och Arctic så har du mer en traditionell elstart på dem. Tillför mycket mer massa på maskinerna och har lite mer, känns inte premium. Det är dyrare också om du vill köpa till det. Liksom det blir ju ännu en kostnad om man vill köpa till elstart och de här grejerna som vissa maskiner redan har. Men jag tycker ändå en positiv sak då med Polaris, det är väl också att de har ju längst garanti av alla de här. Mm. Så det är någonting riktigt bra. Någonting jag måste säga om en bra och en dålig sak om Arctic Catten då, som ägande, det är ju att den har ju fått smaka i helgen här. Och vi har ju lyckats montera ihop den och den går än och den funkar hur bra som helst. Ja. Problemet lite grann just nu med Arctic Cat är ju att det kan kanske vara svårt att få fram delar snabbt jämfört med de andra som kanske har en bättre infrastruktur här i Sverige. Sen är ju Arctic Cat, den är ju den som ska först in på service i det här sällskapet också. Det är också en sån här, när man pratar om helhet, det är som du säger Henke. Man vill kunna tanka, fylla på olja, sen vill man kunna köra. Och det är typ det du vill göra egentligen på en säsong. Men som helhetsbedömning skulle vi säga att alla är ju fortfarande, det är premiummaskiner, de funkar riktigt bra. De har olika styrkor och svagheter, vilka vissa av dem har vi tagit upp nu. Jag som är datanörd, jag uppskattar ju att det börjar komma lite mer tekniska prylar på skotrarna. Och vi tänkte prata lite grann om tillbehör och teknik. Vad upplever ni där? Någon skillnad, Jörgen? Ja, men den här valde jag direkt. Det är en SP som ni ser och den har ju grund och botten inte G8-displayen. Men vi eftermonterar ju den direkt och den är ju sjukt bra. Alltså tydlig display, du kan koppla ihop allting till den, telefon. Du kan se dina kompisar om du kopplar upp mot det. Du kan koppla in ta en friluftskarta på den. Den här känns up to date, tip-top. Men med det sagt så ska jag inte säga att den är helt felfri. För att skotern i sig, den vibrerar ganska mycket på tomgång. Och det är när den är på tomgång som det har pillar på displayen. Och då kan det vara så att den inte uppfattar dina kommandon till och med. Det kan vara till den graden. Men det är ju inte displayens fel i grund och botten. Det är inte displayens fel, men det är ju en funktionsfråga. Jag har fått lära mig där att om man har lite gas, att den ligger på drygt 2000 varv, då vibrerar den mindre. Ja, och Ett litet hack. Och den, på Skidon så är det ju en jättefin display. Ja. Och den vibrerar inte lika mycket när den står på tomgång heller. Men däremot kan jag känna att jag saknar möjlighet till att ha en bättre karta i den. Ja. För att jag kan använda den till att se vart jag har kört och följa mitt eget spår. Ja. Men jag får inga tydliga höjdkurvor och så vidare. Nej, för just när det gäller kartorna, då skulle jag rangordna. Just den här har inte den displayen just nu, men den finns ju med samma tillval för att ha det där. Då ska jag säga att Arctic har överlägset bäst möjlighet till karta. Ja. Sen kommer Polarisen och därefter har vi BRP-erna.
om man ska kunna navigera på Men det. vi pratar om att vi vill ha med oss grejer ut på fjället. Ja. Någon termoskaffe och sådär. Och... Där är ju absolut Linkefesterna toppklass. Det är ju det bästa systemet tycker jag bak på tunneln. Alltså än om det är is, det är bara att trycka dit väskan så sitter den. Du kan ta lös den när som helst. Attach-systemet, då är det, sätter du dit väskan och tar bort den en gång under dagen. Ja, då får du inte tillbaka den. Nej, vi har haft lite utmaningar under helgen med den. Sen skulle jag vilja säga både då för Lynx och Skido med BRP att de har ju ett enormt sortiment med väskor, olika fästen, för isborrar eller vad du än vill ha med Exakt. dig ut. Ja, för just utbudet tycker jag har stor påverkan. Polaris system tycker jag funkar väldigt bra också, Lock and Riden. Men de har inte så himla många alternativ. Det är lite begränsat där jämfört med Linken då. När vi går tillbaka till Articen, det här är ju den maskinen som är senast in i ängen. Och ändå är ju styrposten, alltså den känns gammal, den känns omodern. Inte gummerade knappar. Nu i helgen har vi lite problem att det kommer in snö och is och fryser så du inte får in backen. Ja, här är det rent och fint. Där känns det lite mycket saker kanske. Ja, det är faktiskt det. Den känns inte up to date. Det är något jag hade önskat på den här. Ja, nu har ni hört alla kategorier som vi har bedömt utifrån. Och jag gissar att ni är spända på att höra vilken vi tycker är allra bäst av de här 4. Som ni har hört så blir det en hel del diskussioner under de här kategorierna och vi är inte överens om allt. Men trots det så har vi faktiskt en vinnare. Vinnare av årets stora lösnetest 2025 är faktiskt Skido Freeride. Superkul att ni har kollat på den här videon. Vill ni veta mer om hur vi kommer fram till resultatet så kan ni läsa mer om det på Sledtracks. Och så får ni inte glömma att följa oss på sociala medier. Hej!